här med att bara längta efter någonting och gå och vänta på att någonting ska hända. Någonting som du ser fram emot. Någonting som kanske du har väntat på i år. Eller ja, men något du bara helt enkelt har en förebild. Eller du är någon som ser framför dig vad som kommer hända. Och du hoppas det ska hända, men du vet inte riktigt när. Jag har ett sånt minne från när jag var liten. När mina kusiner skulle komma. Och det är egentligen inget stort minne. Men det jag minns är att jag gick till köksfönstret. Typ var femte, var tionde minut. Och väntade på att deras bil skulle komma på uppfarten. Även fast jag egentligen hörde från mina föräldrar att de kommer inte på flera timmar. Ändå så gick jag till fönstret och tittade och föreställde mig när de kommer och vad vi ska göra för någonting. Jag såg fram emot det. Ändå så visste jag att ett av tecknena på att de skulle komma var att de skulle ringa och säga att nu kan ni sätta på kaffet. Och jag längtade så mycket. Sen vet jag också att när de väl kom så hade jag jätteroligt. Men jag visste att det skulle vara så i en dag eller två. Och sen skulle de åka hem igen. Och då minns jag också den här tomheten på något sätt. Jaha, det var det. Nu har de åkt. Och det på något sätt är en bild som jag tänker på. När jag tänker på hur lärjungarna hade det innan pingstdagen. De hade fått löftet från Jesus om att han skulle sända hjälparen till dem. Och de hade förmodligen förväntan i kroppen. De visste att någonting skulle hända, men de visste inte riktigt hur. Och där sitter de, där är de, och de vet att det här ska hända på ett eller annat sätt. Och de ser fram emot det. Och sen en dag så händer det. De sitter tillsammans, de söker Gud och de får möta honom. Det står om att i andra kapitlet i Apostlagärningarna så står det om att tungor som av eld visade sig på deras huvuden. Och det blev någonting så kraftfullt där och då att de började tala i tungor, de började tala andra språk. Det var någonting ett så starkt gudsmöte som de fick vara med om då. Och det som de hade längtat efter hände till slut. Det var någonting som fick beröra deras liv. Någonting som jag är övertygad om satte verkligen avtryck i deras liv personligen. Men det var inte heller bara det som hände. Utan i Apostlagärningarna kapitel 2 ser vi också hur Petrus, en av lärjungarna som hade varit närmast Jesus. Vi ser hur han på något sätt får försvara dem när allt det här händer. Så undrar ju folket runt omkring. De här människorna är ju berusade. Vad är det som händer? Och Petrus har där den kristna kyrkans första predikan där han berättar om att Jesus är frälsaren och att det är den helige ande som har blivit given till dem. Och det som händer där är att människorna runt omkring säger, vad ska vi göra för att få det här också? Och Petrus så säger till dem, ta emot Herren Jesus som din frälsare. Då ska ni få den helige ande som gåva. Den heliga ande är någonting som du och jag får ta emot när vi har tagit emot Jesus i våra liv. Den heliga ande är en gåva som vi kan få ta del av i våra liv. Det är som det var för lärjungarna, ett möte mellan dig och Gud där du kan få uppleva någonting i ditt liv. Upprättelse, sanning, någonting som händer inombords, läkedom, någon helande för ditt inre. Det är jag övertygad om att Gud vill möta dig på det sättet med sin heliga ande. Men det också är, det är att det är någonting som faktiskt får oss i rörelse för andra människor. Den heliga ande är en gåva till oss, men en gåva till andra också. Och det står i första Korintherbrevet kapitel 3, vers 16, om att vi är ett Guds tempel. Och det här med ett tempel, det kanske inte är någonting som vi alltid är jättevana vid att använda det ordet, men det är helt enkelt en bild för att Gud har tagit boning i dig och mig när vi har tagit emot den heliga ande. Det är liksom, han har gjort sig ett hem. Det är inte som det var med mina kusiner, att de stannade i 2 dagar och jag var på något sätt tvungen att mentalt förbereda mig på att de skulle åka igen. Utan den heliga ande kommer för att stanna. Han är en gåva till den troende människan som har Jesus Kristus i sitt liv. Och han har kommit för att stanna i ditt hjärta. Du är ett Guds tempel. För hans ande att verka. Jag kan inte sluta att fascineras över hur häftigt det är att universums skapare, han som har allting i sina händer, honom som allting beror på, han bor i mig genom sin ande. Han vill ha sitt hem i mig. Och det är någonting som jag får ta del av, men det är någonting som andra kan få ta del av genom mig också. Guds ande är sanningens ande, livets ande. Han beskrivs som levande vatten
som strömmar från vårt inre. Därför kan du och jag få vara en röst i samhället. Där du är, på din skola, på din arbetsplats, i din familj, kan du genom Guds andes verkan i ditt liv vara den rösten av skärpa, av sanning in i din omgivning. För att du har Gud inom dig som leder dig. Du kan få vara modig när människor bara fruktar. Du kan få ha självbehärskning och vara stark när andra människor vill rygga tillbaka. Du kan se vägar vidare för att Gud alltid har en väg fram. Du kan lita på att Gud är med dig. Du behöver inte frukta. Han har inte gett oss modlöshetens ande. Utan han är med oss. Fridens ande. Sanningens ande. Det som jag tror att alla längtar efter. Där kan du och jag få vara och bidra till det här i samhället där du och jag är. Tänk vad fantastiskt. Sanningen i ditt liv för dig själv vill Gud ge dig genom sin ande. Men han vill också ge sanning och glädje och frid till människor omkring oss. Så ta emot den heliga ande. Han älskar dig. Gud älskar dig och har goda tankar för dig. Det är någonting som du kan få ta del av här och nu. Så ta emot heliga ande. Gud välsigne dig.